ös på lite. Det är väl ingen hastighetsbegränsning här, utan det är bara att blåsa på. Är det hon som kommer där? Nej. Där då? Nej. Här! Stäng! Här. Oj, det var visst enkelriktat där. Det ska lägga. Kör på bara. Här måste det. Någonstans. Där är hon! Denna! Stopp! Så! Jag tittar på den här. Jag kommer ut en gång. Pia! Nej men Helge! Yeah. Vad bra att jag hittade dig. Jag har letat som 17 efter dig. Jag visste det. Det är så här att jag har varit kommentator i ett tv-program som heter Halv åtta hos mig. Jag vet inte om du har sett det någon gång. Jo, några program har jag sett. Bra. Men nu har jag gjort över 500 program. Så nu tänkte jag att det är dags för någon annan att ta över. Ja. Så jag tänkte att du skulle göra det. Ja! Ja, det passar perfekt. Här är lurarna. Här är menyn och så åker du iväg till Strömstad. Men gud, det här ser ju jättegott ut. Kom igen, Manjo! Kom! Svansen! Du, om du är något undrar, ring inte mig. Strömstad. Mot västkusten! Då kör vi!